Thomas Mattsson, på söndag så fyller Expressen 70 år. Grattis! Tack så mycket, grattis själv! Hur känns det här? Ja, vi har uppmärksammat medarbetare här idag, medarbetare som har prisats, medarbetare som har jobbat länge. Och vi har särskilt uppmärksammat Svante Löfgren som har gjort ett av Expressens största skop någonsin faktiskt. En artikel som 1953 bidrog till en fredsuppgörelse mellan Frankrike och motståndsrörelsen Indokina. Svante, 96 år gammal, har varit här idag och berättat lite om det. Mm. Och hur är det att en sån storhet som Svante Löfgren kommer hit? Jo, men jag tror att det är viktigt att vi som jobbar här och som ju inte riktigt har det historiska perspektiv som Svante har. Svante bevakade Berlin-olympiaden 1936 på plats. Men alla vi andra som har börjat här lite senare, att man kommer ihåg varför en sån här tidning har startat. Varför är det viktigt med tidningar överhuvudtaget? Vad har journalistiken för betydelse egentligen? Och att då få prata med en person som har varit korrespondent i Berlin under kalla kriget, som var den första, tror jag, svenska journalisten som skrev om krigsförbrytelser i Algeriet strax efter andra världskriget. Och det är klart, det ger ju lite perspektiv när man vet att Svante Löfgren telegraferade till Ho Chi Minh och att Expressens första sida hänger på Ho Chi Minh-museet i Hanoi. Det är klart att det blir en påminnelse om att det är ett viktigt jobb det vi gör. Mm. Och om du skulle beskriva Expressen då och nu? Jag vill nog gärna tro att Expressens grundvärderingar, formulerade av den första chefredaktören Ivar Harje, nämligen att roa, oroa och förarga, står sig väl idag. Det finns nog många som tycker att det vi skriver om är underhållande, intressant, roligt. Och det finns andra som irriteras, blir arga. Och det är ungefär så som en klassisk kvällstidning ska vara, tror jag. Den ska vara väldigt engagerande. Och idag kallar vi det här för berättande som berör. Och det tror jag är en beskrivning som både Ivar Harje och redaktionschefen 1944, Karl Adam Nykopp, hade skrivit under på också. Om du får önska då, vad ska nästa stora första sida från Expressen bli? Det vill man ju inte avslöja så här i förväg. Men jag tror så här, att det är viktigt, tror jag, att Expressen som ett modernt mediehus är i tiden, att vi fortsätter att lansera nya produkter. Det här är en tidning som grundades under andra världskriget. Vi kommer snart att presentera en sajt just om andra världskriget. Men vi har tidigare i höst lanserat en ny sajt per månad, omtalad som ju Sveriges största viralsajt, men också Gilla djur och Sportfeed. Det här märker man ju, att ämnesområdena är ju väldigt vitt spännande. Och det är klart att det är så en kvällstidning ska vara. Högt och lågt och tungt och lätt. Och Thomas Mattsson, du har ju varit chefredaktör sedan 2009. Vilka är dina bästa minnen med Expressen? Jag tycker väl att en tidning som Expressen gör som allra mest nytta när den presenterar nyheter som andra kanske inte vill ska komma fram. När den snabbt sammanfattar stora skenen, världsnyheter, som en kvällstidning reagerar snabbt på och förklarar. Möjligheten att göra live-tv, möjligheten att berätta innehållet på andra plattformar, till exempel mobiltelefoner, och alla de möjligheter som vi står inför i framtiden. Jättespännande, tror jag. Och Expressen har ju heller aldrig haft så många läsare som nu. Det är kul att konstatera det, att nu vi står här på själva 70-årsdagen så visar de senaste siffrorna från SIFO att läsningen är rekordhög, över 2 miljoner varje dag. Vi tackar alla de människorna. Mm. Och om vi bara, du har varit lite inne på det, men de kommande 70 åren då, hur tror du att de blir? Ja, det viktigaste och det roligaste, det vore att vi redan den kommande veckan tilldelar Stora journalistpriset. Två av våra reportrar, David Bas och Christian Holmén, är nominerade till journalistpriset i klassen Årets avslöjande för en mycket viktig granskning av främlingsfientlighet på nätet. Och jag hoppas att Expressen kommer att fortsätta vara en tydlig röst för ett öppet, humanistiskt, liberalt Sverige, och att vi kan kombinera den opinionsbildningen med att göra journalistik om nyheter, nöje och sport som folk tycker är att man vill ta till sig. Tack så mycket och grattis igen. Tack så mycket.